Ja, det är så här att vi jobbar med ett projekt också som är mot droger. Jaha, där är det lite svårare att spela in i film. Nej, det är det. Vi har ADHD medicin nu. Jag skulle bara säga, om ni vill säga att ni är emot det, om ni nu är det. Jag tycker att det är märkligt. Jag är inte kan ju inte droger. Det är jag faktiskt inte. Menar du alkohol och tobak då? Eller? Nej, jag är droger grejer jag inte alltid emot. Vi skapar inte jättedålig stämning här. Det finns bättre ansikten utåt. Det gör det ju verkligen. Ja. Det är så här, det är svårt. Jag tror det är väl hemskt att folk ställer och åka dit och missbrukar det. Men som recreational use kan jag tycka att det kan vara okej. Det står jag för. Du filmar sig. Ja, men det är helt okej. Det är ju för. Ja, han hänger i teorin. Nej, det är en svår fråga. Ja. Ja, men det är, jag tror att man ska vara ansiktet utåt för någonting. Man ska inte prata om någonting om man inte kan stå för det. Och det är inte lätt. Jag tycker att jobbet är jättebra. Ni gör ett jättebra jobb. Ja. Nej. Och kan ni säga, kör mot drogvåldet då? För det är ni emot, antar jag. Drogvåld? Ja, exakt. Ja, men jag är snarare för att man ska legalisera droger. För då tror jag att färre människor dör i exempelvis Mexiko på andra ställen på jorden. Men det är också återigen en väldigt stor fråga. Alltså, vi säger vi är mot drogvåld. Säger du mot drogvåld? För det är det ju. Vad är drogvåld då? Men våld. Skjutningarna och ja, grejer som sker. Självklart är jag emot allt detta. Det är därför jag tror på en legalisering. Det är som du med skriva bort det sista. Nej, men vadå? Det är ju enda sättet. Ja, jag förstår. Men jag vill verkligen säga att tusen tack för ordet. Ni är ju ett fantastiskt jobb. Ja, det gör ni verkligen. Hata inte honom och i viss mån mig. Nej, jag förstår vad ni är. Ni tappar en följare på Instagram. Ja, tusen tack. Bra jobbat. Jag får fortsätta med fansen här. Jag fick ett dåligt samvete. Landade snäll. Jag träffade er för